Vad sa du? Ivy inte gömma. Ivy, gå och göm dig då. Gå och göm dig. Okej, är det Ivy som ska räkna då? Ja. Ja. Lite kommunikationsproblem mellan er två. Nej, okej. Men Ivy, eller Maja, gå och göm dig du då. Var är Maja, Ivy? Var är Maja? Va? Du var inte klar. Ja, du var inte klar. Nej. Aha. Nej. Då går vi ut i köket så länge, Ivy, så får Maja gömma sig. Gud. Hej och välkommen tillbaka till en ny jävla vlogg. Och idag håller jag på att laga mat. Vad är klockan, älskling? 5:06. Så den är alltså 17:55 med andra ord. Ja. Och jag håller på att göra middag. Jag vet det är sent idag. Ivy har redan käkat. Och nu gör jag min thai-kycklinggryta. Jag gjorde den igår och John sa snälla jag är så sugen på den idag igen. Så att idag har vi gjort den igen. Så jag tänkte bara säga det att nu har jag faktiskt redan gjort den så det var ju synd att jag satt på kameran för sent. Men det som ni behöver till den här grytan är lök, gul lök. Ni behöver paprika. Ni behöver kyckling. Jag kör bara så här antingen liksom stora bröstfiléer eller jag hade nu såna här innefiléer nu. Men vilket som. Sen behöver ni den här red curry paste eller vad det heter. Ja, sån här röd currypasta. Massa lime. Jag tror att jag har ungefär 3 lime i. Och sen salt, peppar och kokosmjölk. Exakt så. 600 gram kyckling och 800 milliliter kokosmjölk. Det är vad jag lägger i. Och 3 lime. 2, nästan 3 matskedar av den här. Salt, peppar på liksom känsla. Och limen, ni pressar i saften så att den liksom är lite syrlig. För kokosmjölk är ju väldigt så här runt och mjukt och lätt i smaken. Men om man har lite lime så blir det lätt lite så här syrlighet i det, vilket är väldigt nice. Så nu har jag tagit i 2, jag ska smaka av sen. Och i så fall har jag 3 på sidan så kan man sprida på liksom. Men som sagt, nu ska den ligga här i och koka. Efter ett tag så lägger ni bara i kycklingfiléerna här i så får de koka ungefär 20 minuter i kokosmjölken. Och sen ska jag visa vad vi ska göra. Men det tar vi sen. Så det vi ska göra nu, snälla Jan, det vi ska göra nu är att koka ris. Och sen göra en kålsallad. Och sen tror jag kycklingen har kokat färdigt. Men som sagt, välkommen till en ny jävla vlogg. Maja är här, allt är i sin ordning och vi mår toppen. Och i den här är det egentligen bara, jag brukar köra lite, det här är också bara alltså, känsla. Olja, jag brukar köra lite salt, peppar. Och massa lime. Så alltså, olivolja, salt, peppar, lime. Toppen. Nu ska jag dock vara ärlig, det är egentligen inte, salladen i sig är inget kul på det sättet. Men den är jättegod att bryta av med till grytan. För att grytan i sig är ju som sagt, den är syrlig och så, men den är väldigt god att bryta av med just det här lite, ja men syrliga liksom. Det är väldigt, väldigt gott. Nu ska jag egentligen bara duka. Maja som sagt är här, de håller på att hoppa i sängen just nu. Vilket är okej, ärligt talat. Ja, men gud, är det inzoomat här eller? Gud. Jag har faktiskt aldrig fattat det varför man inte hoppar i sängen. Eller förstör det i sängen. I don't know. Jag kan inte sånt här. Så Maja kom ut och bara, får vi hoppa i sängen? Jag bara, ja, absolut Maja, kör. Alltså vi gör ju allt för att hon ska tycka att Ivy är rolig liksom. För att jag förstår ju att Ivy typ är lite för liten för henne egentligen. Men så du vet när hon säger typ så här, Ivy svarar inte mig när jag pratar. Då brukar jag säga, det måste vara att hon inte har hört. För Ivy är så rolig att vara med. Ivy är ju otroligt rolig att vara med på riktigt. Men hon är ju också bara liksom 2 år. Och Maja är ju faktiskt liksom 5 år. Så hon är ju betydligt äldre. Men det ska hon inte få märka av såklart. Utan hon ska bara tycka att Ivy är jätterolig. Så jag känner ibland att jag vill steppa in och vara Ivy. Ni vet, kuruma. Absolut, jag letar efter er. Det är toppen. Alltså med risk att låta jävligt velig och jobbig så vill jag bara säga det. Att det var så jävla jobbigt för att ni vet att jag hade en privatvisning. Vilket ledde till att vi fick bud. Vilket vi tackade nej till. Och sen kom de tillbaka och gav ett ännu högre bud. Och innan det så hade vi sagt typ att så här, men får vi det här så är vi typ fine liksom. Och det handlar egentligen inte ens om att typ tjäna så mycket pengar. Utan jag renoverar den här så dyrt så jag går inte ens plus med det liksom.
Men jag var också typ så här, jag är nöjd, jag renoverade egentligen inte den här för att göra en bra affär, utan för att jag tänkte att här kommer vi bo länge. Jag tycker att det här är så fint, jag ville välja fina materialval just för att jag älskade liksom lägenheten och jag tänkte att här kommer vi bo länge. Men sen fick vi 2 ungar lite snabbare än vad vi hade tänkt, så att ja, nu blir det att vi kanske måste flytta in och det. Men i alla fall, sen fick vi bud och allting och sen bara när jag fick det här budet, ni vet det är bara så här, det kändes inte rätt i magen. Och jag brukar typ inte basera sånt här på känsla, utan jag brukar tänka så här realistiskt, typ så här, vad är så här, ska vi vara glada på det här budet eller hur känns det? Och hade de lagt det budet den dagen så hade jag sagt ni får den. Men jag fick ringa tillbaka till mäklaren och bara så här, vet du vad, jag vill inte sälja. Alltså det känns inte bra alls. Och det var framförallt bara för att jag kände att det inte av någon känsla bara random, utan mer min känsla låg i att så här, vi har inte hittat något än. Och obviously kommer det inte ut så ofta såna här lägenheter som vi letar efter i den storleken. Så att jag tänker inte riskera att stå här med 2 barn och inte liksom ha ett boende i Sverige. Vi har ju alltid Spanien såklart, men jag är gärna i Spanien, men inte på grund av att vi inte har boende här, utan att i så fall är det för att vi typ renoverar eller för att vi vill ha där. Men jag vill inte stå här med 2 ungar när vi har förskolan och allting och inte ha ett boende. Det var liksom inte värt det. Och jag tror också att det grundar sig i att vi älskar ju den här lägenheten. Vi säljer ju inte för att vi inte gillar den, utan vi säljer ju för att vi kanske behöver större liksom. Så just nu avvaktar vi faktiskt med att sälja. För det gick lite för enkelt. Jag tror kanske att det var så här, man tänker typ att så här, tänk om det är svårt att sälja för man har hört om så mycket kompisar som inte blir av med sina lägenheter. Och sen har vi en privatvisning och den i princip säljs. Så att jag har nog inte räknat med det, så jag vet inte, jag kanske bara inte var förberedd på det. Men det jag ville komma fram till var i alla fall att nu efter det här så har det blivit att jag uppskattar lägenheten så mycket. Jag sa det till John både igår och idag, jag är så här, alltså den här lägenheten är så vacker. Alltså jag går in i bara, wow, jag älskar den. Och som igår när det var soligt, det var värsta solnedgången. Alltså vi liksom har både morgonsol och kvällssol från liksom båda sidor. Det är lyx. Det är sån lyx. Och nu när jag sett en del lägenheter så inser jag ju verkligen det att så här, det finns typ ingen annanstans. Eller jo, det är klart det gör, men det är inte många som har åt alla håll liksom. Och så här, du vet, jag gick in då i solnedgångsljuset och bara så här, det här är liksom golden hour ljus. Vem fan har det? Jag tror med liksom havsutsikt om man får vara den. Eller sjöutsikt, vad det nu är. Jag ser liksom havet. Inte bara att man måste sträcka sig att man ser lite glimt, utan jag gör så och bara wow, hela havet är framför. Bara en sån sak. Bara en sån sak. Och det som också gör det jobbigt för oss att hitta en lägenhet är ju att vi vill ju bara bo i samma område. Så det är det som också gör det så här, vi blir så nischade i bara att så här, bara där. Och då blir det ännu svårare att hitta något liksom. Men det löser sig. Nu ska jag som sagt duka upp här, förbereda och se om Maja vill äta. Jag tror dock inte hon ville det. Hon sa, jag gillar inte det här. Men vi kan kolla igen. Maja! Maja! Vill du ha mat? Vilken mat? Ja, det var ju då riset då. Riset med kycklingen. Nej. Du vill inte ha det? Ja. Du vill inte ha det? Vad ledsen jag blir, Maja. Jag gillar bara andra mat som jag gillar. Ja, vad gillar du för mat då? Jag gillar pasta. Du gillar pasta? Någon specifik? En pasta på lite smör. Ska jag göra det till dig? Ja, pasta med smör. Jag fixar det, Maja. Det är det som jag gillar. Ja, men vill du ha det då om jag gör det? Ja. Ja, då gör jag det. Jag säger till att maten är färdig, så ni kan gå och leka så länge. Jag löser det, Maja. Så kan vi sätta oss ner och äta snart. Jag ska duka och så. Blir det bra? Vad sa du? Bebisen är gullig. Ja, han är gullig. Okej, nu är maten i magen. 19:30 är klockan och jag ska åka faktiskt och föna håret. Jag vet, jag åker aldrig så här sent. Men jag har faktiskt inte fått tid, föningstid någon gång den här veckan. Förutom nu. Så det är vad jag ska göra. Så, oj, har det regnat ute? Alltså vad är det här för väder? Jag säger det igen, jag har snackat om det i podden. Jag säger det här också. Vad är det här för väder? Vi är i mitten på maj, herregud. Det här är liksom inte okej. Men here we are. Jag brukar aldrig börja en vlogg så här sent.
Men jag tänkte att jag ville visa er den här maten, för jag la ut den på Instagram igår och så sa alla bara recept. Eller jag la ut den på Snap tror jag. Och då ville alla ha recept, så då tänkte jag då passar jag på att göra den i den här vloggen. Men nu åker vi mot Ferman. Hej hej! Hej hej! Så. Alltså vad är det för fucking stjärna som kommer att föna mig 19:30? Jo tack. Och där står du. Att jag. Den ena snyggare än den andra. Så, nu ska vi inte förstöra den här fönen genom att gå i regnet så länge till. Men det här, nu har jag i alla fall fönat håret. Jag ska faktiskt hoppa in i en dusch nu, tvätta av mitt smink som är kvar. Och sen ska jag ta lite myskväll. Jag tror inte det är några hemma hos oss nu. Alltså vi har ju alltid folk över. Och det är så många gånger i de här vloggarna där folk är så här. Men gud, hur orkar ni ha så mycket folk över hela tiden? Alltså vi är en familj där typ bara folk samlas kan jag säga. Och vi är alltid sådana som också bara säger nej men stanna, vill ni ha något att äta, vill ni ha något att dricka? För jag älskar sånt. Och John är likadan. Och det är därför vi alltid har folk över. Så nyss hade vi som sagt Maja och hela Majas familj kom över. Och vi tycker att sånt är jättemysigt. Så att hela grannskapet får gärna komma. Gud, nu står... Nej men herregud, ser ut. Den här blåsten var inte bra för mig. Men nu ska jag som sagt ta en liten dusch. Och sen ska jag mysa ner mig, äta lite godis. Oh my god, jag glömde att berätta för er. Frödinge kärleksmums. Den är sjuk. Alltså den är helt sinnessjuk. Ni vet ju att jag älskade Frödinge kladdkaka. Men alltså den här kärleksmums, den är typ sjukare. Alltså den är sjukare typ. Så jag har ätit den alltså 3 kvällar i rad. Men nu är den faktiskt slut. Så ikväll blir det typ godis. Men med det sagt tänker jag att vi hörs imorgon. För nu ska jag som sagt mysa ner mig och ta lite kväll. Och ja, vi hörs imorgon helt enkelt. Tja så länge. Good morning, good morning, good morning. New day. Och klockan är bara... It's a happy day! It's a fucking tired day. John och jag har typ inte sovit natt. Klockan är 07:50. Tidig morgon för båda har glammat smink. Och Ivy ätit frukost. Ivy är färdig för förskolan. Men klockan är 07:50 så vi kan absolut inte gå än. Ivy går ju faktiskt bara i förskolan mellan 9 och 15. Man har ju förskolan i Stockholm. Har vi den lyxen att vi får i förskolan i 30 timmar i veckan när man har ett annat barn hemma. Så vi har valt att hon går varje dag, alltså måndag till fredag, men att hon går 9 till 15. Vissa vet jag har de längre och så kanske de är lediga fredagar till exempel. Men vi har valt varje dag fast lite kortare liksom. Så det är det, men idag har vi... Det var en vernissage på förskolan ju. Vårsalong. Mysigt ju. Så då ska alla barn visa upp vad de typ har gjort under terminen. Så dit ska vi idag runt 2:30. Och sen då, vad ska vi göra efter det? Vad sa du? Ja men precis. Nu ska John fixa håret på Ivy. Så, nu är jag påklädd och klar. Det blev den här gulliga lilla toppen och ett par jeans. För att nu har vi lite somrigt tema. Vi håller på att spela in lite förinspelade avsnitt inför sommaren så att vi kan få vara lite lediga. Och idag har vi en otrolig gäst. Jag kommer inte avslöja vem det är. Men det är en kvinna som alltså jag har fått upp ögonen för allt för sent säger jag. För det här är en fantastisk underhållande, rolig, alltså det är typ Sveriges roligaste kvinna.
Henne ska vara som gäst idag i podden. Det känns askul. Så nu ska jag gå upp, köra ett avsnitt. Herregud vad det blåser. Men gud, det här, man bara nej. Så nu går vi upp, poddar. Och sen hörs vi efter podden helt enkelt. Vi ska spela in dubbelavsnitt. Vi ska också spela in ett avsnitt som är nutid inför nästa vecka. Så vi spelar in 2 avsnitt. Så let's go. Först frukost. Bea sa att hon har köpt frallor. Så att jag är så taggad. Men jag tänker inte avslöja vem gästen är. Så vi hörs efter podden. Eftersom gästen inte är här än så kan jag faktiskt vlogga lite. Hej William! Gud, varför sa du ingenting? Varför är du helt tyst där inne? Gud vad obehagligt. Hjälp. Oj, nu har de fixat här. Tada! Tada! Här är din specialare. Varför Till vill inte chefen. du ha något Hon är konstig. på, tänkte jag säga. Alltså Tänker bara du smör och... ostskinka? Ja, tänker typ pålägg. Det är Alltså, aldrig illa. när gäster blir nöjda här. För att det finns... Ja. Det finns väldigt mycket mat. Jag vill bara säga en grej. Jag har aldrig gillat ost. Alltså pålägg. Inget alls. Och Alltså inte salami eller någonting. Nej, Eller jag smält inte. och... Nej! Jag äter inte korv. Ja. Hon äter inte korv, jag äter inte färs. Hon gillar bara... Men gillar du inte... Alltså, Andriko. Faktiskt inte det heller. Oxfilé. Oxfilé. Föredrar jag. Sturehof tycker jag är väldigt god. Ryggbiff gillar jag också. Alltså en riktig lyxtjej. Nej, men vet du vad? Jag har faktiskt aldrig gillat pålägg. Ja. Så det blir Philadelphia gillar ju dock. Hej! Nu kör vi. Nu kör vi. Så, nu har vi poddat. Och jag kan säga att det här är, som jag sa innan, Sveriges absolut roligaste kvinna. Alltså jag dör för henne. Ja. Eller hur? Ska du avslöja den där? Nej. Nej, bra. Nej, hon är otrolig. Alltså legendarisk. Måste vi gå över här? Legendarisk. Ja, faktiskt. Nu ska vi på ett lunchmöte, jag och Bea. Bea och jag älskar lunchmöten. Alltså så här, möten, då gillar jag att köra Teams. För jag gillar ju att jobba från kontoret eller hemma. Ja. Men om någon säger lunch, då känner jag kommer. Om de också säger sushi, då säger jag vi springer. kommer. Ja, vi springer. Och det är alltid så här, om jag blir bjuden på någonting, då är det alltid så här, jag och Bea kommer. Ja, jag Och om vet, de du är inte har så plats, gullig då. om de inte har plats för Bea, då är jag så här, Då vill jag inte komma. då kommer ingen. De är så Nej. fan. Det är ju jag och Bea nu. Ja, det är faktiskt Precis. väldigt gulligt av det. Men som sagt, nu ska vi på det här mötet och se vad det har att ge oss. Framförallt sushi då. Framförallt sushi. Ja. Och sen ska jag faktiskt hemåt och sen är det den här vårsalongen då på förskolan. Det är en sån här vernissage vad barnen har gjort på förskolan. Och John bara, men snälla hur mycket kan Ivy ha gjort? Ja, vad ska jag kolla på? Jag har så. De här 2 strecken ni ser där, det är Ivy som har gjort dem. Du går dit som Fast vet du vad, jag älskar sånt här. Jag älskar det. Men först möte och sen blir det mot Ivys förskola. Där kan inte ni hänga med riktigt. Men vi kanske får ta med de här mästerverken hem så kan vi kika på dem då. Så stay tuned! Nu snackar vi möte i världsklass. Vad är det här? Det är lite upplyft. Och ni blev också tvingade att köpa sushi. Ja. Vad finns det? Alltså de frågar mig innan, vad vill du äta? Jag bara, jag älskar ju sushi och det gör Bea också. De bara, då blir det. Och så ska vi sitta liksom här, mitt bland tacosarna och ha ett möte. Fy fan, vad trevligt. Så, nu har vi haft världens härligaste möte. Och nu är jag och lilla Jalen i blåsten på väg för att hämta upp Ivy och gå på en vernissage, som sagt, så jävla mysigt. Så det ska vi göra. Jag ska möta upp John och sen ska vi bara gå in. Okej, nu ska vi in. Kolla på alla konstverk. Vadå? Det är jättemysigt älskling. Jag tycker att det här ska bli jättemysigt. Nu går vi in. Så nu är vi hemma, eller vi är på väg hem från lekparken. Direkt efter den här underbara vernissagen. Den var faktiskt väldigt mysigt, erkänn. Så gick jag och John och typ alla föräldrar och alla barn till lekparken. Och nu är klockan strax typ 4:30. Och vi ska gå hemåt. Vi behöver äta middag. Och jag ska faktiskt åka och göra en liten spraytan. Så jag måste snabbt tvätta av mitt smink, sätta på mjukiskläder och göra mig redo för en spraytan helt enkelt. Så vi beger oss hemåt. Så nu har jag tvättat bort allt smink. Och en grej ni ofta frågar mig: hur förbereder man sig bäst inför en spraytan? Jag skulle säga så här: skrubba 24 timmar innan, raka benen, allting sånt så att det är gjort. Om ni nu ska liksom spraya hela kroppen.
Och sen precis liksom innan en spraytan så brukar jag tvätta av kroppen, men inte smörja in det med någon kräm eller deo eller någonting. För det kan liksom lätt bli som att det ligger som en hinna då och att färgen inte riktigt fastnar där. Och då kan det bli flammigt, fläckigt. Färgen kan reagera på parfymen och sådana saker, så då brukar jag skippa det faktiskt. Och sen min hemlighet till en riktigt bra tärn och att man inte får så här fläckiga, fula händer. Det är också att händerna har man bara på i typ så här 1 max 2 timmar. Sen sätter jag av dem med vatten och tvål. Som sagt, självklart har man också lösa mjukiskläder. Det är steg nummer 1. Så Bea. Tja! Let's go. Let's go. Nu ska vi se. Nu ska vi in här på en jävla spraytan. Hej! Idag ska jag faktiskt bara köra dekolletage och ansikte. Och det är också för att jag kände så här, jag ska inte visa benen på någon för det är fitt kallt ute. Så då är det bättre att jag typ, om jag gör spraytan nästa vecka, att det är liksom osprayade ben, så slipper jag skrubba dem till nästa gång. Fan, jag måste nog få upp mitt hår med. Vi hörs snart. Vi jobbade på inte bara postförut som lämnar bud till alla er. Är det sant? Jag har faktiskt varit hemma hos dig. Va? Lämnat colaburkar. Nej, är det sant? Mycket. Jag fick dig, det var jag. Du var liksom en av de få som faktiskt inte var snälla och trevliga. Ja. Ja. Nej, Jag tycker inte det är alls så många som alla bara ställer där. men vad? Jag bara, åh, tack! Nej men verkligen, alltså precis som det är på dina... Vad glad jag. Så nu är jag spraytannad och nu ska jag upp och börja göra tacos. Jag frågade, gud vad det blåser, herregud. Jag hämtar ut ett paket här på vägen också. Jag frågade John, jag bara, John älskling, vad vill du äta? Säg vad du vill. Han bara, jag vill äta tacos. Och då kände jag så här, det är fan inte ofta man äter tacos en onsdag. Så det ska vi göra. Nej, en onsdag, vad fan är det idag? Torsdag är det idag. Det är lite så här pre-helgen. Så jag ska upp och göra det nu. Och med det sagt säger jag faktiskt tack och hej. Hoppas ni har uppskattat vloggen trots att den kanske som vanligt inte innehöll jättemycket. Men jag försöker mitt bästa. Även så här till vardags. Och vi ses snart igen hörni. Glöm inte att jag älskar er. Ciao!